Tjena allihopa och välkomna tillbaks till kanalen. Och idag så är jag här med ännu ett avsnitt av YouTubers Foot Draft. Om ni har missat det förra avsnittet, det första avsnittet där jag förklarade reglerna lite mer, jag gjorde det samma med MyFlow, så finns det en länk ner i beskrivningen. Och idag så är jag tillbaka med en ny gäst, Cactify. Nu spelar den där, har en ganska nyligen nått 14,000 prenumeranter. Välförtjänade allihopa, han är en riktigt bra YouTuber. Så om ni inte vet vem det är, finns det en länk i beskrivningen. Så, kortfattat så har han skickat in en video till mig där han helt enkelt säger vilka nummer jag ska ta på mina spelare. Så att vi går in i draft nu och ser vad vi får för lag. Okej, så vi går in i draften med 300 FIFA-poäng. Ja, vad får vi för formationer? Det är ingen bra formation alltså. Det är väl den jag vill ha helst. Det är ingen formation jag egentligen vill ha. Så att det kan inte gå. Jag vill inte ha trebackslinje. Jag vet, han får ge vad man vill. Tjena allihopa och ja, FIFA-kong frågade om jag ville vara med i den här videon och göra hans draft helt enkelt. Och jag skrev ja, men visst. Men han skrev det för ganska länge sedan. Och jag har varit... först där så hade jag lite mycket att göra. Sen tror jag glömde av det en gång. Sen blev det jul. Och sen liksom, nej, jag är här nu i alla fall. Och se till att lämna en like på videon redan nu. Så ska jag försöka välja draften helt enkelt. Jag ska inte försöka vara rolig eller någonting nu. Jag ska bara välja draften. Så får vi se, hoppas vi får någorlunda bra draft. Jag är inte särskilt bra på att bygga draft. Jag är bättre på att spela matcherna sen. Så vi börjar bara med formationen. Vi kör den femte formationen. Längst ner alltså. Kör på den, det är säkert något jättedåligt. Jag vet inte. Femte formationen. Ja, han hade ändå lite rätt med att det var något jättedåligt. Det, jag vill ju inte ha den, men ja, jag vill inte ha någon sorts. Vad har vi för kaptener då? Alltså jag vill ha någon av anfallarna. Jag vill ha Suarez, Lewandowski eller Ibrahimovic. Han kan inte ge mig Starbridge. Vad är oddsen att han tar en etta? Han kan inte ta en etta. Kaptenen kör vi väl på... Nummer tre brukar vara bra. Mitten, det är alltid bra. Okej, nummer tre, Lewandowski in form. Inget problem alls, jag tar Lewandowski in form. Vad går vi över till sen? Ska vi ta en höger mitt? Vi tar en höger mitt. Och där får vi det är ett jag vill ha för den där länken. Så att ge mig en etta. Okej, som jag har förstått så är det alltså startelvan vi ska välja. Så det är, vi har valt kaptenen, då är det 10 spelare till. Vi kör bara det första, du får välja vilken position du vill, för jag har ju ingen aning om vilka det är. Kör på nummer två på nästa. Det är säkert jättebra. Nummer två. Det är okej, det var inte Bellarabi riktigt, men inte nog med att det var den som länkar minst, utan vi har den sämsta spelen också, men vi går till vänster mitt då. Oh, det är bra. Vad kan det vara? Okej då. Ett eller två. Det är ju det som länkar. Jag vill ju helst ha Kossa faktiskt. Även om Ribéry är högbraten. Det här valet tror jag kommer vara 3-4 bra spelare. Så jag ska försöka välja den dåliga. Och det är förmodligen plats nummer 5 som den gömmer sig på. Plats nummer 5. Ja, alltså det var ju den bästa spelaren ratingsmässigt. Okej, nej, det var inte alls. Jag vet inte. Han länkar inte. Han är långsammast. Vad i helvete? Ja, vi går höger center mitt då. Kan vi få någon som länkar till Lewandowski? Alltså, vi får silver. Är det någon som länkar? Ta vad fan du vill, jag bryr mig faktiskt inte. Då är det bara väl nummer ett. Nummer ett. Obi. Ja, vi fick en länk där, men jag bryr mig inte ett smack. Jag vill bara få den där kemin till Lewandowski. Så att, ge mig bra vänster center mitt. Och det är ingen bra. Latsa! Ge snälla, ta nummer 5 nu. Ta bara 5, krångla lite till det. Vet du vad? Vi kör nummer 1 igen. Nope. Inte nummer 5, nummer 1 igen. Amalfitano. Ja, vår yttre får ju någorlunda kemi, men... Hopp. Kul då. Över till vår CDM. Det är ingen bra. Vem är det? Ja, det är väl någon av de här som länkar där.
Eller? Ja, ett eller två. Ta med resten, klaga inte. Jag vet vad, du har ju fått två dåliga nu. Så vi kör tredje gången helt väl nummer ett igen. Nummer ett igen. Det här var faktiskt första gången jag faktiskt valde bra. Montolivo. Fick ju lite kemi där. Jag vet inte hur det här laget kommer gå ihop sen. Men ja, vi tar vår högerback. Oh, det här är helt okej, helt okej. Vem kan vi få då? Det var ingen bra alls. Ingen länk. Det är bara Premier League och en La Liga Santander. Han är ju den bästa spelaren dock utav dem. Ja, Bejerin är ju visserligen Bejerin. Man är så svag. Ge mig bara vem du vill. Nu har vi väl valt över halva laget. För att fira det så ska jag faktiskt ta en bra åter den här gången. Så vi köper nummer fyra. Jag har inte tagit nummer fyra än så länge, så köper det. Han gav mig det sämsta. Alltså vad fan. Alltså Kaktvid, du är riktigt dålig på att bygga drafts. Alltså shit kompis. Ja, Sabaleta, välkommen in kompis. Vad får vi här då? Ja, jag vill ju ha Baji, men jag lär ju få någon jävla, jag vet inte fan, Mathieu som inte gör någonting för någonting. Ge mig bara två. Fan, varför ska han allt kongel till allting? Okej, okay, vilken nummer har vi inte tagit nu? Vi har inte tagit nummer två, vi har inte tagit nummer fem va? Så vi kör på nummer ett igen. Ja, kul. Du lurade mig där när du sa att du inte tagit nummer två, men okej, Van Dijk. Han gör i alla fall lite kemi. Och han är ju inte den sämsta spelaren utav dem. Han är ändå 1,93. Men vi går till våran vänster mittback. Vad får vi? Ja, det är Kutsuma jag vill ha. Så, oh, han gör ju jättemycket kemi. Okej, okay, övrig, men vad sa jag precis? Jag vill i alla fall Kutsuma. Ge mig nummer tre. Tre val till. Vi kör på nummer två den här gången då istället. Mhm. En kolo. Han är ju visserligen lite kemi, så att jag får väl ta emot det. Han är så kort dock. Fan. Vänsterback. Vi får, nu får vi bra. Nu, fuck you. Vad i helvete. Ja, jag vet inte vad jag vill ha. Leighton Baines antar jag, fan, länkar ju till Payet. Men Payet. Fan, jag vet inte om uttalar. Jag funderar på om jag ska ta nummer 5 eller om jag ska ta nummer 1 igen. Men vi kör på femman. Rodriguez. Jättekul. Och målvakt. Vad kan binda ihop det här laget? Ja, kul. Och det sista valet vill du säkert välja själv, så jag kommer absolut inte låta dig göra det. Vi kör på nummer ett igen. Så det var kul att jag fick vara med i den här videon. Och det är en rolig idé, absolut. Så lycka till med resten av draften och med allting. Så får ni ha det så bra, alla ni som kollar. Ha det. Ja, det är förmodligen inte kunnat välja bättre nummer ett ändå. Jo, det hade jag fan. Alltså jag måste säga, du var riktigt dålig på att bygga lag, Agfi. Shit kompis. Det började så bra med Lewandowski. Och jag fick massa alternativ Douglas Costa, men jag får det här. Om jag vinner en enda match med det här laget, då är jag nöjd. Myflad var så mycket bättre. Men vi färdigställer truppen för att, ja, vi måste helt enkelt. Ribéry fick vi där. Och vi får en. Ja, vi får ju bra på, vad fan heter det? Bänk och reserv. Men tyvärr får vi inte använda dem. Ja, men tack så mycket för laget, Kaktofi. Det var kul att du ville vara med. Även om du tog tillvara och gav mig det sämsta du kunde ge mig. Men ja, vi får helt enkelt bara köra en match med det. Okej, så vi går in i första matchen. Okej, vi måste välja tränare först. Vem ger mest då? 60 59 59. Det blir dig kompis, Downey. Så får vi helt enkelt gå in då. Sammanfattning för draft. Ja, vad 144. Jag minns inte vad Myflad fick, men det kändes som att han såg var bättre i alla fall. Men vem vet, ja, det här kanske laget är ju kanske sjukt. Jag vet att Kaktus är en jävligt bra FIFA-spelare. Så att han måste ju ge mig det bästa laget. Han kan ju. Han vet ju vilket spel som är bra. Det kommer ju fan elit i UEFA Champions. Han måste ju veta vad fan han sysslar med. United. Okej, kompis. Han har vitsar så jag kör med grönt.
Vad har han för draft då? Som ska slå... Oh my, fuck my life. Han har alltså faktiskt lyckats få en hela liga draft. Oftast brukar det bli någon sorts hybrid, men han har faktiskt lyckats. Han har Ronaldo, Bale och Messi. Yay. Jag är körd. Om det finns handicap så är det nu jag ska få den. Oh. Dimitri. Nej, okej, okay, gör inte fint ändå. Sätt den. Oh, vad är för skott? Nu då, Lewandowski missar inte där. Okej, okay, det var ganska bra skott faktiskt. Alltså, åh, oh, det var straff. Okej, okay, vem har bäst straff? Det borde ju vara Lewandowski som har bäst straffar, tycker man. Nej, det är inte, okej. Okay. Jag låter Rodriguez säga, jag mässar inte med något sånt här. Vi skickar den i mitten. Han stod kvar. Okej, okay, det är halvlek. Helt ärligt vet jag inte vem som har haft den här matchen. Okej, okay, han har fått bollen av. Jag har haft lite fler, ett skott mer. Det här kan helt ärligt sluta. Vem som helst kan vinna. Jag kanske tycker att jag har haft lite mer anfall som inte har resulterat i ett skott än vad han har. Men ja, jag måste ju komma till ett skott också för att det ska bli mål. Ibland känns det som att min kontroll bara gör saker av sig själv. Alltså jag vet att EA har lite så autopasser och sånt i spelet, men ibland känns det som att min kontroll bara totalt... Jag vet inte hur jag ska förklara, men det känns som att den bara gör saker av sig själv. Kanske alla gånger slagit den mot bordet. Vad vet jag. Men jag vet att det blir... Är en till straff? Nej, men sätt den då. Okej, jag måste byta ut han. Vad har jag på bänken? Vi sätter, eller? Nej, vi slänger in en Ribéry då faktiskt. Vi kör på det. Nu då? Nej. Kom igen nu. Robert Lewandowski. Ja! Yes! Rodriguez sätter den. Åh, jag var så rädd. Åh, jag visste att jag inte borde passat där. Jag visste att jag borde skjuta hit, men jag gjorde ändå. Åh, fy fan, skönt jag tänkte. Yes! Kom igen nu, låt mig gå vidare. Kom igen nu, Lewandowski. Sätt den! Vi vidare. 2-0. Robert Lewandowski sätter den. Yes! Åh, det där var så skönt. Åh, där dödade jag matchen också. Vad gjorde min målvakt? Vad hände? Va? Va? Vänta, va? Vad hände nu? Va? Det är de här tillfällen man bara vill döda de som jobbar på IA, alltså. Seriöst. Han gjorde precis 2-1. Va? Och så får jag torsk också. Oh my god. Alltså, I har något emot mig, seriöst. Jag kan inte få... Jag leder matchen 2-1. Och så får jag en torsk 3-0. Alltså, ja, vad fan får jag för pris då? Vad får jag för pris? Ah, guldpaket spelpass. Alltså, jävla dåligt. Jag så skulle ha vunnit den här matchen också. Ah, jag fick en rare spel. Wow! Alltså, så jävla dåligt. Alltså. Spelarpaket silver. Nej men gud, vad kan man få i det? Ha! Non-rare. Ja, det var allt för den här videon. Ja, jag vet nu hur långt jag hade kunnat gå. Men tyvärr så kom jag ingenstans. Utan åkte ut direkt. Och som ni ser kom jag till Silver 1 i FUT Champions. Sämst har jag alltså kommit. Och varför kom jag dit? Stor anledning till att IA gav mig
10-8, jag vet inte vad det var, 8 disconnects första matcherna. Stora anledningen till att jag kom så dåligt till. EA har också hatar mig. Jag tror inte att det har något med mitt nät att göra, för så jag vet inte, det har aldrig varit så här förut. Det, ända sedan jag blev coinwhippad så har det börjat disconnecta, det har inte varit så förut. Så att jag vet inte vad fan fel det är. Men ja, tack så mycket för att kolla på den här videon. Och tack så mycket till Kaktus för att han hjälpte mig att faktiskt göra den här videon. Faktiskt ville vara med i den. Men ja. Ja. Vi ses nästa video.